och välkommen till en ny vlogg. Det är måndag och jag har semester och jag är jätteglad. Fruktansvärt, riktigt jäkla glad. Jag jobbar 2 veckor nu, sen jobbar jag en vecka och sen så ska jag och mamma och hennes väninna till Alcudia i Spanien. Vi bokade biljetter förra veckan tror jag, väldigt spontant och sådär, men det känns fantastiskt. Vi åker när skolan börjar så då blir resorna lite billigare också. Jag håller i alla fall på och ska äta en frukost. Jag har lite ont i magen dock, men sånt är ju mitt liv. Det är i alla fall kvarg och lite så här crunch-grejer och en sån här resorb. Nej, inte resorb, utan det heter brocka med vitaminer och sånt, för jag behöver vitaminer. Sen så håller jag på att koka kaffe och jag tänkte faktiskt fixa mig nu. Jag har precis duschat. För jag har haft såhär kokosolja över natten. Jag testade en gång förr, men då blev mitt hår fettigt, fast när jag schamponerade 2 gånger och så efteråt. Men jag testade igen och har över natten, så förhoppningsvis blir det bra och lent och mjukt. Igår var jag på Kupolen en snabbis själv faktiskt. Fråga mig inte varför. Nej, men jag var i Borlänge och hämtade min bil, för att vi var ute på lördagen. Så ja, min bil var i Borlänge. Och jag hittade denna på Panduro. Det är så här plast med marmor och jag blev jättenöjd. Innan var mitt bord så här, det var så här kaffefläckar som inte gick bort typ, och det var lite så här skadat här och typ här. Men nu ser det jättefint ut. Visst blev det snyggt? I love it. Jag känner mig jätte så här DIY. Sen så köpte jag också såna här tofflor på H&M för 75 kronor. Det var på halva priset. Och de är helt perfekta att ha när man ska utomlands. Jag tycker de är så fina. Och sen så köpte jag också en keps, för att jag älskar att ha så här kepsar när man är utomlands. Typ när man blir varm på stranden och behöver typ skydda ansiktet eller någonting. Då är kepsar perfekt. Och det står just don't care. Sen står det väl något mer under. The radical notion of not giving a funk at all. Face. Så den var lite häftig. Och för några dagar sedan så köpte jag faktiskt en jättefin kappa också. Jag kunde inte låta bli. Ni ska få se den. Det här blir lite minihål. Så här ser den ut. Den perfekta höstkappan. Nu inför den riktiga hösten, eller vad man ska säga. Den är lite tunnare då, men jag kände att den var Malin, så att jag kunde inte låta den hänga kvar. Kosta 399 från H&M. Och även här från H&M. Jag plastade in den här också, men det blev inte så jättefint. Men ja, det var guld innan i alla fall. Så köpte jag armband, dock är de här för stora för mig. No! Jag ser att jag har något svart på linsen. Jag får försöka ta bort det, jag vet inte vad det är. Panik. Ja, 2 armband och ett fint halsband för 50 kronor. Nu ska jag kolla vad det är på linsen. Hejdå. Ja, det var nog skit på min lins och jag fick bort det som tur var, så det var ingen så här rep eller någonting. Men nu tänkte jag faktiskt fixa mig lite och kanske sminka mig. Det var typ, jag sminkade mig sist kanske när jag gick i 3 på gymnasiet. Jag skojar inte, på en vanlig vardag så. Så det ska jag göra nu. Nu har jag äntligen fixat klart mig. Det var lite så här panik för att jag hade, min bas blev ingen bra, så jag fick göra om den. Frukosten gick inte så bra att äta, kolla. Jag säger ju det, jag är verkligen sämst på att äta frukost. Verkligen, verkligen sämst. Min farmor ringde nyss och jag ska inte ha den här på mig. Men jag ska hämta upp henne och skjutsa henne lite sådär, snäll som man är. Jag är nog det bästa barnbarnet ever. Outfit idag är inget speciellt. Det är typ ganska så här varmt ute nu tror jag. Så, den här spegeln sugen för man ser ingenting i den. Jag har en t-shirt med typ en liten hög hals. Och svarta byxor och mina nya dojer. Som sagt, det är ganska fint väder ute, men jag tänker inte ha shorts för att jag har gett upp det där med att raka mina ben för länge sedan. Så om jag vloggar någonting mer nu så blir det från min telefon. För att nu, jäklar vad mörkt det blev. För nu är jag på systemkameran. Han inte ens dricka kaffe för jag har på mig med smink. Alltså jag är så duktig på att inte stänga så här luckor efter mig.
Jag kanske ska ta på min klocka också. Den är guld och jag har ju silverskor. Gud vad ljus mitt hår börjar bli. Helt sjukt. Ja, nu hörs vi i nästa klipp. Puss. My god! Jag kom precis hem. Jag kom precis hem från att ha skjutsat min farmor lite och så. Och varit hos henne och umgås lite. Jag kollade i postlådan och jag har fått ett litet paket. Alltså jag älskar faktiskt Mad Ladies. Nu är inte jag sponsrad för... Ja, men... Jag älskar faktiskt deras, jag brukar ju beställa lite från dem då och då. För jag tycker om deras hemsida. Och de är faktiskt väldigt bra på att skicka ut saker i tid. Så man får produkterna väldigt tidigt. Jag beställer två saker i alla fall. Åh, vad gulligt. De har så här handskrivit i tack Malin. Nu är det så suddigt, men... Alltså, undrar om de gör så på varje beställning. För fan, så kan man drygt. Men det är ju väldigt, väldigt gulligt. Jag älskar att få så här personliga brev från när man beställer saker och sånt. Alltså, ledsen för mörkret. Men alltså, det är sjukt måligt ute nu. Så att... Jaja. Jag klickade i alla fall hem. Alltså, jag kunde inte låta bli när jag såg de här. Det är två läppstift från Gerard Cosmetics. Jag vet inte hur man uttalar det. Men ni vet Jaclyn Hill. Jag tror ingen har missat det. Och de här läppstiften finns ju på Mad Lady nu. Hon har väl gjort ett läppstift tror jag. Och det är den där 1995. Alltså jag måste bara säga, de här läppstiften är så sjukt lika Max. Bara att det är... Ja, de är ju guld då. Den här var mycket lättare också. En Max, men så här ser det ut. Det här är 1995 alltså. Oh my god, it's gorgeous. Kolla vad fint. Sen så råkade jag också klicka hem ett i nude. Jag vill typ alla de här läppstiften på riktigt. Och det var verkligen en nude. Det ser som, jag tror det ser ut som Velvet Teddy nästan. Yay! Jag blev too excited och satte på läppstiftet 1995 på mina läppar. Väldigt, väldigt slarvigt. So don't judge me. Men nu tänkte jag i alla fall cook some food åt mig. Jag har precis skickat... Alltså så här dålig är jag på att laga mat, okej? Okay? Jag har precis skickat ett sms till mamma. Ja, jag vet inte riktigt vad det där är, om det är köttfärs eller inte. Men förhoppningsvis så vet hon och kan svara. Så att jag kan laga lite köttfärs. Jag tänkte använda mig av... bönpasta. Sen så har jag så här... Någon tomatsåsaktigt som är jättegott. Så det tänkte jag ha i istället för det man brukar ha i. Sån här barilla. Tänkte jag ha i. Det är väl gott antar jag. Nej men nu, jag försöker verkligen att få lite matrutiner. Jag åt frukost, gick så där. Jag tog några tuggor men... I tried, och nu är klockan 13:30 dock, så det blir en sen lunch, men jag var lite hungrig faktiskt. Nu håller min köttfärs på och steks, jag vet inte vad det heter. Jag tänkte i alla fall visa min sminkning idag, och den är lite så här lila, typ. Jag använder mig av... mattpaletten, den matta, ni vet, den stora från The Balm. Fick lite inspo från Brittany... Vad heter hon? Brittany någonting. Och gud, jag kommer inte ihåg. Australiensk i alla fall. Youtuber, hon har jämt där jättefin mav lila sminkning här. Gud, vad fint det här var då.
Mitt läppstift passade väl inte riktigt till min makeup, men så. Och så blev min köttfärssås. Den är väldigt så här malinig, eller vad man ska säga. Jag är faktiskt jäkligt duktig på att göra köttfärssås. Om man får säga det själv. Det är sån här tomatsås från Barilla, köttfärs. Som så här, det är i så här bönor och sånt, för det älskar jag. Massa kryddor, typ oregano, paprika, svartpeppar. Och lite chili, och sen så hade jag en vitlöksklyfta. Jag är inte så duktig på att hacka gul lök för att jag blir så konstig och tårig av mig och ledsen. Och så dricker jag iste till, och jag ska bara ta fram min ketchup och sen avnjuta min lunch. Nu är klockan typ 20:15. Jag vet inte, typ 10 på kvällen kanske. Och jag tänkte faktiskt tvätta bort mitt smink. Jag använder mig av L'Oreal Paris Gentle Eye Makeup Remover. Jag har typ inte ens använt den här. För jag har använt annat, men nu har jag börjat använda den. Ja, jag har väl inte gjort så mycket mer idag. Jag åkte iväg till City Gross och handlade jordnötter och Ben & Jerry's. Det är bra. Kvällsmat och middag. Nej, men... inte riktigt, men ja. Så jag typ äter det. Och sen så har jag kollat på typ så här bröllopsvideos på YouTube. Men gud vad jag spiller det här. Det var jättesvårt att få ur förpackningen. Så jag kollar på bröllopsvideos i typ 5 timmar. Och så här pregnancy surprises. När de visar upp. Alltså det är så här par som jag vloggar typ i England eller så någonting. Oh my god, surprise. I'm pregnant. De delar typ allting i sitt liv. Och det är också kul att kolla på det värsta så här reality-serien typ. Från det riktiga livet. Ja, och jag grinar sönder. Alltså jag är så en fruktansvärd känslomässig person, så att jag så här grinar och bara typ, alltså jag kan typ skrikgrina för att jag tycker att det är så vackert och fint och sorgligt och allting. Ja. Så det är väl typ det då. Och sen så har vi typ planerat lite, eller inte planerat, men jag pratar med mina klassisar och vi och några mer ska typ, nu använder jag en såhär, jag skyller ansiktet och så nu använder jag L'Oreal Paris New Sublime Soft Skin Perfection Velvety Toner Removes All Impurities Gently Toned and Silky Skin. Ansiktsvatten, som man säger kort och gott på svenska. Så vi har pratat lite om onsdagen för att vi ska ses några stycken och ha lite förfest och sen dra ut. Och det är så skönt att jag har semester när den här händelsen äger rum, för att annars hade inte jag kunnat varit med, men nu kan jag det. And I'm so happy att få göra lite roliga äventyrssaker. Nej, men att få gå ut och träffa folk och ja. Sen så tar jag min Nivea Daily Estinals Moisturizing Day Care. Jag har ju den här från L'Oreal Paris Skin Perfection. Men nej, den här funkar inte för mig. Det andra gången jag köper den funkar inte. Jag får bara breakouts och så här finnar av den. Alltså nej, jag tänker inte använda den. Så jag köpte en ny. Jag gick in på Ica i så här lite kris. Och bara, jag måste ha en ny. Jag tänker inte lägga den där på min hyen. För jag får bara så här finnar. Och jag har, det är att jag har aldrig finnar. Men så fort jag använder den där, så får jag finna direkt. Så nu köpte jag en annan lite. Åh gud vad stark jag luktar. Så nu köpte jag en annan lite spontant. Grejen att min hy har typ blivit så här mycket känsligare på senaste tiden. Jag fattar inte ens varför. Men alltså ja. Hur den förändras väl också förmodligen. Så nu ska jag slänga mina pads. Vi får se hur lång, om jag avslutar vloggen här. Nu är det jättemörkt för att, ja, det är mörkt. Klockan var, om hon är typ 9:30, 20:10.
Vi får se om jag avslutar bloggen redan ikväll eller om jag fortsätter den. Jag kanske bloggar lite imorgon, men jag kommer inte göra något speciellt imorgon. Eller om jag typ kommer att... ja, men då kommer jag fortsätta typ på onsdagen också, så får ni se lite på onsdagen när jag ska ut och så. Men då blir det med mobilen, för att jag... I ain't gonna ha den här besten med mig ut på kalas, om man säger så. Men nu ska jag mysa ner mig i min säng och kolla på lite YouTube eller någon serie eller någonting. Jag har faktiskt börjat kolla på Desperate Housewives igen. Det är ju typ den bästa serien ever. Alltså Desperate Housewives äger, jag älskar det. Handlar egentligen inte om så mycket, men det är ändå så här skitbra och underhållande, så att... jag älskar det så mycket. Jag har hunnit spela in lite videos idag också. Eller en videos, och hunnit redigera en annan vlogg från när jag var i Ockelbo med mina föräldrar. Jag åkte och hälsade på dem. Så den kommer att komma upp. Jag tänkte först inte lägga ut den, för att jag filmade bara på fredag och sen filmade jag inte någonting på lördag och söndag. Men när jag kollade igenom materialet så var det ändå såhär typ 17, 18, 19, 20 minuter långt, så att en dags vlogg blir bra, eller hur? Vi hörs!